Jag har smsat. Ja. De är inte hemma. Du vill kissa inne eller? Vill du kissa ute? Inne. Sådär, välkomna till veckans otroligt härliga vlogg. Och vi kommer ha en härlig påsk. Var det någon som kom nu? Vi får en påskvlogg och ni får alltså följa med mig och familjen när vi firar påsk. Och vi har precis anlänt här till mina föräldrars hus i Linköping. Och inser att vi är utelåsta. Och har kissnödiga barn och hungriga barn. Jag har smsat. Alex och Vickan hemma, skriver pappa. Kan någon... Här. Va? De är här. Men när blir de... Latmaskar! Åh, vad trött jag blir på dem. Sådär, vi har avverkat diverse middagar. Och nu har vi hoppat ner lilla Greta grisbadet. Är det skönt, Billy? Ja. Är det varmt? Ja. Var ska Charlie sitta då? Där borta. Vi ska faktiskt göra lite så här. Ljusa upp det lite. Och du är sugen? Jag kommer vatten. Sitter man här har man slagit sig ner i köksbordet. Och ser allmänt snuskig. Och sitter bara och kollar på när mat lagas. Så idag så bjuds det då på en pre-påskmiddag. Nej men... Här sitter man och mumsar på lite avokado, lite guacca snart. Lite nachos, någon salate. Och sen så har vi en Vickans otroliga taco-paj. Den är lite mums. Den är mums. Sen vet jag inte ifall jag får kalla det. Om det är lite överdrivet kanske. Finns det på nätet eller är det verkligen en kompis? Jag är faktiskt en kompis, det är Märta. Ja men, ja, det är Märta... Törnqvist. Morgonpromenaden är i full tjofräs kan man säga. Och här går vi runt Linköpings Djurgården kan man kalla det. Fast det är mitt i stan, ja, stolt. Kan du visa hur stolt man går? Snyggt. Från morgonpromenad så går jag alltså nu denna fredag. Och egentligen är idag tror jag folk firar påsk. Men vi har lite annat upplägg så vi firar påsk imorgon. Men vi... Hur som helst så går jag fortfarande runt i skjortan jag har sovit i. Och jag har borstat händerna i alla fall. Det är det enda fräscha jag gjort idag. Och nu är hela ligan, Vickan, Charlie, Vincent, Christian, Johan, Alex och jag på väg ner till simhallen som är sprillans här i Linköping. Så vi ska bada, vi ska testa den nya rutschkanan. Är det en eller två nya? Alltså det är typ det stycken, men en är typ ett barn. Nej, en är barn. Och sen så finns det två stycken, en med båt och en med åker. Okej. Tagg eller taggig? Ja, tack. Är du taggad på simma eller? Ja. Bara från högre nivå än mig. Wow! Vill du också hoppa? Vill du ha varit roligast i simhallen? Rutschkanan. Och nu är det bara äter vi nu för någonting. Nu har vi lite paus. Busig simhall här. Nu har jag bara duschat lite snabbt här. Eller jag har inte ens duschat, jag duschar i simhallen. Och nu är vi då hemma igen. Tanta luringarna har kommit och vi har faktiskt skippat påsklunch den här fredagen. Jag tror, nej vänta, imorgon är det påsklunch. Hur som helst, vi ska påskfika nu med lite tante. Hejsan svejsan. Toodaloo! Alex, jag kom på, skulle vi, sen inte du och jag göra den här tävlingen som vi gjorde en annat år på YouTube? Du vet ni, vi fick fem minuter på, eller vi fick en minut på oss var att plocka vad vi hade i skafferiet. Och så gjorde vi, skulle man göra en efterrätt på det? Ja, det är kocken. Det är skitkul att göra i tävling. Ja. Så måste man laga. Det var väldigt kul, jag kollade på de videoserna. Med fem ingredienser. Typ. Ah? Alltså man får fem ingredienser max. Vi kanske skulle kunna göra det imorgon på dagen. Ja. Ah. Så får man rota i precis vad man vill. Typ på eftermiddagen när de kommer hem. Ja.
Okej, det är skitkul. Hoppa in och testa en den här. Har ni redan smakat den? Väldigt god. Den var lite vinerbrödig. Eller hur, var den här god? Den var jättegod. Och nu ska vi smaka den här lilla flanet då. Väldigt gott. Väldigt, alltså en spett i kakan var det. Den här var grym. Den var god. Jag förstår inte hur det är jag. Jo, ser till din min. Hur gör jag det? Ja, Sally, ser till din mamma. Första kvällen ihop här och, eller första kvällen, blir andra kvällen. Vilka har du lagat mat? Yes. Och Johan. Eller? Och Johan har ju massor också. Johan har ju massor. Får jag se vad ni har? Ja, är det bamba här eller? Yes. Goda. Snälla, håll kön. Snälla. Några grillas inte. Yes. Jo, alla grillas. Uppläggningsfaten kanske inte är av det allra fagraste slag jag har sett. Minns du det här den såsen jag fick smaka på förut? Yes. Den har bytt lite färg. Exakt. Ja, ta två gärna. Ja. Den var väl grön. Nu är den lite mer senaktig. Yellow, ja. Vad har du haft i? Det är tomatillos. Så den kommer vara en... Du får ta två salkans. Självklart, du kan få tre. Den kommer vara en vad? Okej. Okay. Hetare? Ja, den är mycket hetare. Så det här är väl egentligen till tack med att man har lite av den. Som en lyttande guacamole. Här är en liten lattan. Som är lite hetare. Och så kan man ha lite grejer. Spännande. Vad gott i gott. Och Vickan bygger två väldigt fina. Tycker du det? Ja, det är den klar. Det är det, jag ska bara ha hårda. Är den här stark? Nej, det är den inte. Den är... Här kommer den. En ny dag i Linköping. Och vi sitter just nu i bilen med en sovandes. Det ska snart vara två sovandes tillbaka. Men vi är nu på uppdrag att vi ska säga tack och hej till dessa nappar. Alltså fröken Billig Framåts nappar. Och grejen är att jag har ju frågat ut om lite tips. Och det pratade vi om i förra vloggen. Men lite så, hur ska vi bli av med de här napparna? Nu ska vi åka till leksaksbutiken Sagoland där i Linköping. Och så ska Billy få välja vad hon vill. Inte så inga så himla hastigt. Tycker du att det svänger så hastigt? Ja, det tycker jag. Hon ska få välja vad hon vill i hela leksaksbutiken. Och då ska hon få betala med den här påsen. Får vi se hur det går ikväll. Får se hur det går. Pappa kommer inte vilja betala med några pengar. Men det blir spännande att se vad hon äter. Så kommer det spännande att se vad hon väljer. Ja. Ifall hon kommer välja liksom något gosedjur som hon kan byta ut. Liksom, att hon ska välja någon trygghetsgrej. Men också hur dyrt hon väljer och hur det kommer gå ikväll. Vi får nog leta lite. Ja, där fanns en massa roliga saker. Den är ingen rolig, va? Du får tänka på att vi ska inte ha några nappar längre. Vad ska vi ha då istället för att köpa ett stort gosedjur? Vi får gå och leta. Vi kan gå och kolla lite. Det är ingen stress, Billy. Vi kan gå och kolla på alla hyllor. Många hyllor. Bamse. Det finns ju så mycket här, va? Ha, Billy, lilla tjej. Vad ska vi se? Jag vill ju också att du ska gå och titta på stora gosedjur. Så vi går borta. Kolla, jag ser en massa stora gosedjur. Ja, men jag får hjälpa henne. Jag får hjälpa henne. Jag håller napparna. Ja, pappa är här. Charlie. Så kolla här borta. Vilken stor butik. Om du behöver kissa, för jag vet att du har kissat för länge. Oui. Då får du säga till pappa. Okej? Okay. Oh, wow! Hej! Hej hunden! Åh, oh, vilken mysig vovve. Du klappa? Det är jättefin. Här har du jättestor kanin. Åh, oh, wow! Åh, oh, gud, vad stor och mysig den var! Tänk dig. Ska du ha en sån istället för napp? En så stor kanin. Det kommer ta sin lilla stund, tror jag. Mamma? Ja? Jag har inte. Istället, men du ska få tänka. Vi ska ju slänga dem. Vad vill du ha istället för napparna? Du får välja vad du vill. Postkaren?
Postkarin ger dig vad du vill, så du får välja. Får nog lite. Är du säker? Ska du ha en sån? Är det så? Mimmi. Okej. Vi kan ta med oss ett olika alternativ så får hon välja i slutet. Men du, Billy, den där, känns inte det? Känns som vi inte tar något lite roligare än den där? Tänkte du ska vara istället för napparna? Det kanske ligger i påskeägget, kanske hemma kanske ligger något litet gosigt. Är du säker? Men du har en sån här stor hund. Ska du komma och titta på den? Nej. Va? Nalle Puh då? Vad vill du ha istället för napparna? En mamma mu kanske? Nej. Här är mamma. Här är mamma mu. En sån. Kan du sova med den istället för napparna då? Men du ska inte ha nappar längre. Vill du ha den? Nej, den var inte tillräckligt bra. Ja, det får man göra. En jättegullig katt. Vad hette katten nu igen då, Billy? Billy. Mm. Jag har en katt som heter Bosse. Va? En riktig. Men den här är jättefin. Ja, lite den får gul. Du hålla i. Oj, vad mys. Ska jag ta bort den? Ja. Den bara... Ja, det måste vi göra. De ska inte sitta där. Åh. Vi måste köpa mat till honom nu också. Ja. Ska ni göra det? Ja. Bra. Lite mat, ja. Ja, ja. Har du lämnat in knapparna nu? Ja. Är det en tjej eller kille? Kille. En kille. Nej, det. En gul liten söt kille. Åh, vad gullig. Är det din? Den heter Charlie. Ja, bra. Lite bad. Oj, Billy. Vi fick Charlie lite också. Har du bytt ut dem mot napparna? Hej då, napparna. Napparna och allting. Hej då. Ja, vad bra. Har du det, Billy? Vill du åka en sån? Vad kostar det att åka? Kan man ta det på kort? Ska du åka en sån? It was at this moment that he knew. He fucked up. Som man ser ut. Hörrni, vi är hemma igen efter denna underbara påsk. Alltså underbara påsk. Jag menar, det var ju verkligen en halvdag. Det var inte halvdag för mig, men vet, typ känslan var att det var torsdag till tisdag. Vilket är typ en hel vecka med ledigt. Det var underbart. Sen så hade vi den här lilla nappgrejen då. Billy. Ja, vad fint. Det var jättefint. Originell. Har du stylat pappa? Ja. Ja, men vet du, kan du berätta för kameran? Hur har det gått med nappen? Har du någon napp längre? Nej. Nej, och det har ju gått jättebra, eller hur? Ja. Du har varit grym. Ja. Det var bara första natten. Ja. Som vi låg och kollade på Madagaskar i 120 år. Ja. Vi är tillbaka, alltså nappgrejen har gått skitbra, Billy är grym. Det var lite samma sak som när hon hade sin blöja med blöjan. Så gick det också på så här från massa till slutade på natten på dagen. Alltså allt direkt. Så samma, innan vi säger hejdå så ska jag bara visa lite nya goa grejer som jag har här hemma. Hejdå! Okej, vi börjar med, jag har fått hem en kjol, eller jag har beställt. Så att jag har valt detta själv. Men en kjol som ser urläcker ut. Vi ska testa den. Tillsammans med. Och sen har vi beställt på vet. Jag älskar basic t-shirt. Vet, köra typ såna här. Raka jeans med en t-shirt. Och så kör man något lyxigt skärp i midjan. Det inte vara lyxigt. Något snyggt skärp i midjan. Bara en vanlig t-shirt. Sen kör man något coolt halsband. Mycket ringar. Älskar ju den looken. Så den t-shirten. Ska vi testa, och sen har jag någon rosa genomskinlig grej. Och sen har jag några grejer som hänger där borta. Men jag kommer tillbaka. Okej, vi börjar med första. Vilket är, ska vi se ifall jag syns. Gud, det är så mycket, alltså förlåt, men det är, vårt hem är ju en evig kaos. Älskar. Det här är med typ en vit tisha till. Klackar, jag ska till Marbella snart på fest. Så då kan man ha med sig den här. Men det jag tyckte om
Det är dels det är en sån här liten... Ett så sitter den lite högt i midjan. Kan kolla. Så. Det är lite glansigt materialet, vilket gör det känns väldigt lyxigt. Det är lite tjockare, tung jäkla bak. Och... Men sån här också bara vanlig. Den här är ju också fin till typ en sån här kjol. Eller till en kort jeanskjol. Eller till under en kavaj. Eller till en hel vit look. Jag tycker såna här tröjor. Och att det här när det inte blir, jag vet inte vad det är för material, men det känns sjukt lite exklusivt, men det är det inte. Men det är inte cheesing om vi säger så. Den är fin. Sen har vi den här, är också ny. Jag har inte hunnit ta prislappen på något. Jag har ju sett den på hemsidan när jag gick igång. Men titta vad fin. Så mycket volym. Ska jag knäppa eller hålla öppet? Man kan ha en vit tissue under, men jag tror att jag kommer ha fritsor, såklart. Till något roligt till. Kanske lite tajtare, typ en tight long show. Väldigt, väldigt fin. Och vet du vad vi ska göra snart? När jag ändå står där och testar grejerna. Vi ska snart åka på nästa husvisning. Vi har ju nästan tagit som en liten paus efter att vi dels typ förlorade ett hus som vi kände att det här huset gillar vi väldigt, väldigt mycket. Det huset gick vi... Nej, men det gick förlorat. Så att efter det så har vi känt så här, ett, så har inte kommit ut någonting, det har varit påsk, det har varit ledigt, det har varit lite rörigt. Och jag tror att många har väntat på att nu räntorna går neråt. Så att man börjar ju känna, nu väntar man liksom på att nu får fasen folk släppa till lite här snart så att vi kan köpa någonting. Men vi ska på en visning idag, i lördag, så jag vet inte varför de har en lördagsvisning, det händer ju typ aldrig. Det blir spännande. Och det är ett hus, och jag egentligen, det är ett radhus, och jag vill inte bo i radhus. Men Johan kan tänka sig det mer, och han tycker det är typ ett bra mellanstopp innan, så vi inte behöver känna att vi ska leta efter vårt drömhus och perfekta hus i flera månader och så kommer vi aldrig hitta det. Och han säger att det här är ett bra mellanstopp för oss. Jag är rädd att vi fastnar där och jag vill inte bo där. Men vi ska gå och kolla, jag är inte den som är där. Så vi ser. Ja, inte det här till då, men det här var lite roligt ju. Eller ska jag knyta framåt? Älskar axlarna på den här. Nu vet jag inte vad jag ska ha till, för jag har ju ingen helkroppsspegel i detta hem. Men älskar axlarna, älskar att det känns... Älskar, älskar, älskar. Jag tycker verkligen om axlarna. Jag tycker om att det känns lite tjockare i materialet. Det här tycker jag alltid blir svårt när man beställer på nätet. Att man inte riktigt vet. Jag vill att det ska kännas... Nu är det inte det här snordyra grejer, men jag vill att det ska vara lite tjockare material, lite tyngd i dem, för då känns det som att man har shoppat allt på gussi. Så, det var lite nyheter från mig, och jag länkar allt ner och så vi kommer köra vidare med visningen. Ni får joina på den om bara några dagar i nästa vlogg. Jag har även köpt 2 sminkprodukter som jag bara känner jag måste ha det här. Och jag hoppas att jag kommer älska det lika mycket som man bör. Gucci Westmans sminkmärke Westman Atelier. Som, men typ alla i min ålder. Liksom, det är liksom vårt Kaja skulle jag säga. Dyrt som fan. Det här, jag köpte då deras contour stick. Som är, det är så tungt. För det är alltså produkt. Alltså de här. Det är som en liten. Alltså det är som ett smycke det här. Ni förstår det, det känns som en tung parfym. Så ett litet stick. En contour från Westman Atelier. Jag tänker jag testa det här i veckans instickare. Som kommer bara om 2 dagar. Och sen så har jag köpt Rose Inks också. Då krämbronser. Och jag tror inte de kallar det för... Jo, krämbronser. Och den är ju liksom lite mer sunkissed look. Så jag tänker jag ska testa att kombinera de här 2. Med mitt favorit kräm. Rouge. Så hörni, vi får kolla på de produkterna snart. Puss och kram på er, hoppas ni får en helt underbar dag. Håll tummarna för nu att vi kanske, men det kanske är vårt hem vi tittar på idag. Johan kanske har rätt, I don't know. Puss och kram.